Hej, jag heter Roger och nu ska vi kolla in nya MacBook Air. Jag är i soliga Kalifornien och det var ett tag sedan jag var här och besökte Apple helt enkelt. Det har ju varit lite pandemi och då har man inte fått resa och det har varit trist. Men nu är jag äntligen här igen. Anledningen är WWDC, Apples utvecklarkonferens, och den har ju fått vara digital nu ett tag och det är den ju lite grann i år också. Men de har bjudit in lite studenter och lite utvecklare och lite media hit till Kalifornien. Vi började med att komma in på Apple Park, alltså på deras rymdskepp. Och jag har varit liksom på området förut och inte härjat, men haft för mig saker. Men jag har inte fått vara inne. Och nu släppte man alltså in, vad kan det vara, 500 eller 1000 pers inne i det heligaste. Självklart var alla kontor och alla liksom fönster och så här till liksom de delarna där man kanske kunde se saker, vad de håller att jobba på, var jalousierna var helt enkelt neddragade. Så vi fick inte kika in någonting hemligt tyvärr. Men det var ändå roligt att vara på insidan. Men när själva eventet var slut, där man presenterade iOS och iPadOS och macOS och så drog vi vidare upp till Steve Jobs Theater som ligger lite grann upp på höjden. Och där kollade vi in nya MacBook Air. Det här är alltså helt nya MacBook Air. Som verkligen är en... Jag hämtade en lite fyrkantare i looken från MacBook Pro. Och kanske kan se lite stor ut i så. Men den är väldigt liten. Om ni ser sådär. Undersidan samma look men ingen text under som det är på MacBook Pro. Här är då den silverfärgad. Den har kvar ljud in, vilket vi tycker om. Och på andra sidan så har vi MagSafe och USB-C. Det kommer ett gäng olika färger. Det här är silverfärgen. Och så blir det lite mer, inte rose gold, men lite åt det hållet. Sen har vi Space Gray. Och bortanför det här har vi den som jag tror är min favorit just nu, den svarta. Här har vi alltså MacBook Air som är i den svarta versionen. Och den är väldigt liten och härlig. Och en perfekt skärmstorlek där tror jag faktiskt. Den har ju den här lilla flärpen här tyvärr. Men ja, det funkar ju på den lite större MacBook Pro, så det ska hon ha funkat också. 13,6 är den här. Och går liksom väldigt långt ut kanterna. Väldigt härlig faktiskt. Här känner vi igen den här. Men på, här borta har vi då Touch ID. Och här har vi MagSafe. Vilket ju är extremt trevligt. Här har vi färgen som heter Starlight. Som då är liksom lite guldig. Och den är ju frän alltså. Och otroligt lätt. Den är, jämfört med den förra, är som... Ja, ni ser att den är lite tjockare i locket än den är. Den känns faktiskt lite mer så topptung, men ingenting som kommer att vara ett problem. Det här är alltså den första datorn med M2, så den här kommer ju då vara riktigt snabb och klara de flesta. Det här är liksom en dator som borde passa typ alla faktiskt. Man ska ha väldigt specifika behov om den här inte räcker. Inga problem att hålla upp så här. Nu kommer jag bara tappa det för det. Men det är lite synd att ni inte har någon märkning på botten där som MacBook Pro har. Det är också väldigt lätt att både stänga och öppna den. Nej, den här ser jag fram emot att testa. Det där var alltså den första, eller vänta lite. Förlåt om det var lite burkigt ljud, var tvungna mask där på insidan. Det här var alltså den första titt på MacBook Air. Kanske den ultimata datorn för väldigt, väldigt, väldigt många. Inte alla såklart, men för väldigt, väldigt många. M2 på insidan med möjligheten att ha lite mer minne. 16 GB var ju som topp förut och nu är det 24, vilket jag också tror räcker för de allra, allra flesta. MagSafe är såklart trevligt. Ny form som kanske inte är jättespännande, men den är härlig. Och den svarta är ju väldigt fin. Det här är en dator som jag tror många kommer gilla. Och det ska bli väldigt, väldigt spännande att testa den här. Vilket vi kommer att göra
väldigt, väldigt snart. På plats var också Tim Cook faktiskt, som tyckte att det var lite spännande att kolla in den nya datorn. Anledningen var såklart för att det skulle kunna tas lite härliga bilder på honom och ja, den nya datorn helt enkelt. Men det var ändå kul att han tittade förbi. Hej då, tack för att du kollade!